Tjena Nugget. Läge? Sitter jag på en båt? Undrar ni kanske varför? Ska ni få se? Därför. Vad ska vi snorkla med nu? Asligt. Så det är vattenskydd på, ingen mick. För nu ska vi ner och se vad vi ser under ytan. Jag var superklar för att bada nu. Vi går på en jävla brygga. En bro. Det går inte ens att gå. Nej. Vi ska käka lunch. Men. Vi bara går. Ja, vi går. Det är lunch. Bjuds på lunch. Det är någon som har tappat lurer. Sen tror jag att vi ska dra en gräns. Dra vidare och snorkla ännu mer. Som luktar hus. Det här. Du får nu direkt. Ska du äta mer eller? Fan, sysslar med modeller på stranden. Nej, men vi ska vara här. Det är 2 timmar nu. Sen förs snorklingturen vidare. Men fan, det här är asnice. Vi kan bara. This is really dangerous out here. Jag såg det i mitt skrivbord. Like a big lizard out there. And this can bite you really fucking hard, man. De kan vara skitsnabba också. And this could be really fast too, apparently. Our guide says so. Så, have a close look, come on! Jag skulle fan inte gå på den här alltså. Nej, får man inte. Fuck you! Vad gör du? Nej, jag försöker ta mig framåt. Ja, som ni ser, det är dags att båda båten. Nu ska vi ut och snorkla igen. Det är ett projekt att bara båda båten här, kan jag säga. Kolla här då. Det blir nice. Ja, det gör. Vårt båtäventyr verkar vara klart. Fan, man hör ingenting, så vi syns än. Sådär då, var vi land, klara med dykningen. Det var jävligt kul, eller så man kan. Det var grymt, exakt. Nej, men det var fan riktigt kul.
3 olika ställen man fick dyka, se lite saker. Se ifall man fick någon bra material. Men ja, jag tycker det här blir en dykbad skojvlogg. Så jag avslutar. Så ses vi nästa.